Oj, jävla ragga dojer man har. Jävlar man är. Fan jag gick. Är det den brevlådan också? Ja, ja, ja. Okej. Motorlåg igång igen. Det var länge sedan sist. För, ja. Oh. Men, tack som fan för alla som har kollat på våran första video. Våran, den är videon kanske. Den har fått sjukt jävla många views nu. 1005 typ alltså. Det är fan, vi är tacksamma så. Ja, tugga gärna. För, ja. Oh. Vad är det? Vi har haft 50 nu, någonting. Man har 100, så ja. Inte mycket med det. Så, ja. Men nu är vi ute igen i alla fall. Jag, Jakob, Theo, Erik. Lite drollkör lite va? Tänk på cykelbanan, jävla spännande. Ja, det funkar. Men om du inte blir nygärning, men ni kanske ser att ja, jag har en ny moppe. Det är en Yamaha Jogger 2005 tror jag. Ja, 2005. Jag kollar sen när jag kommer hem. Men, ja, det är det. Men 2005 tror jag. Sen, den är jävligt god i alla fall. Går riktigt bra. Går som ett skott. Har inte kär, liksom dra 70 så. Men jag ska, jag har beställt flyclutch och den ska på liksom. Den är jag kommer. Det borde komma typ imorgon. Wow! Men det är kul. Jag gjorde några riktiga feta burns då. Jag kan klippa in en video på det om det är så. Ja, det är. Alltså, det är mycket problem med mopparna nu, men ja, vi får se. Men nu är vi ute och kör i alla fall. Vi lyckades. Vi har lyckats ha bra mopparna i alla fall. Alltså Jogen förtjänar inte det här, den förtjänar bättre, ska inte ljuga.
Ja, boom. Hur går det, Jakob? Hur går det med mig? Är det sagt? Shit. Åh, helvete. Jag drar in vapnet. Ja, men nej, det händer inget, det är lugnt. Ja, boom. Vad hände? Jag trodde det sånt du kör av, för jag tänkte om det. Ja, jag sa om jag var lite otydlig med. Ja, jo. Nej, min moppe händer inget mer. Ja. Fick du här på till? Lite. Ja, men du var inte med de där, Ove. Nej, nej, alltså jag tycker så synd om det. Jag tycker så synd om det. Men det var, ja. Alltså jag är så dess hemsa på att köra moppen som finns. I hela universum. Va? Håll på. Jag kraschar mig som moppen. Åh. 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 Nej, det är ett bröstgräs. Ja, det är snor. Men nu är det sämsta på att köra i. Jag kan aldrig köra med jävla snorhjul på gräsplatsen. Fan, det är snor. Åh, det är rädd röst. Jag har snöjorna. Åh, tack. Hur går det på 48. Jävlar. Det är 3 månader. Ja, det vore kul. Får se. Ja. Mm. Åh, sett. Nej, grabbar jag av den här. Ja, får man köra kort? Ja. Ja, det är ju. Nej. Nej, här är jag.